starten av Assi sin Volvo. Flyter runt lite grann. Där bakom så är det Martin Gustafsson som är på andra plats. Göran Ulfman just nu trea. Rundlöf på en fjärde. Bergen på femte och Robertson på en sjätte. Ja, då är Eriksson det jagade bytet där uppe fram i ledningen. Och nu är frågan om de ska utnyttja alternativet då. Den är som Santos Berggren då nere på sjätte efter att ha kört alternativet. Fortfarande då Kevin Eriksson fram i ledningen före Martin Gustafsson. Andreas Rundlöf på en tredje, Hultman på fjärde. Ja, Gustafsson och bromsar på sig lite väl mycket. För då gör han ett jättemisstag. Martin Gustafsson kommer Rundlöf på innerkanten. Det gynnar ju Eriksson. Det är Hultman som har varit inne och tagit alternativet. Eriksson fram i ledningen då. Rundlöf ligger på och bra och tillbaka. Martin Gustafsson gör återigen ett misstag. Halkar då ner till sjätte platsen. Fortfarande Eriksson fram i ledningen. Före Rundlöf, före Hultman. Och då är det frågan. Nej då, Eriksson svarar. Frågan var Hultman kommer komma någonstans. Gustafsson är borta helt och hållet. Berggren på en fjärde fortfarande då. Två varv kvar att köra. Då har de två tillfällen kvar till att ta alternativet. Fortfarande då Kevin Eriksson i ledningen. Rundlöf har närmat sig nu. Får kontakt bak. Där går Kevin in i alternativet. Rundlöf och så han måste ju in på alternativet nu på sista varvet, Andreas Rundlöf. Men tjänar han på då för Hultman och Eriksson. Nu är det full fight här bakom. Eriksson försöker att komma in på innerkanten av Hultman. Eriksson lägger in i alla fall ett försök till att komma förbi Hultman. Men den tappar han ett par meter. Kevin Eriksson håller på lite luft under vingarna, gör han Hultman. Hultman då ska ju kanske knäppa näsan på Andreas Rundlöf in i alternativet. Kevin Eriksson på en fjärde, Magnus Robertson på en femte plats.